Billy, vi börjar med vinsten mot Torn här. 3-0. Vad har ni pratat om efter den matchen? Ja, men vi har pratat om, som vanligt alltid när vi går igenom matcher, så är det ju att vi betar av de som är bra. Så tar vi bra och de som vi känner att här kunde gjort saker bättre och så vidare. Och det var utifrån den matchplan vi hade mot Torn. Men det är oftast kopplat till vårt spel. Och vi har ju tittat på egentligen att två målen är ju utifrån ett bra försvarsarbete. Där vi första målet blev lite flipperspel och sen vinner vi boll och spelar oss ut. Och sen driver och zoomar mot och vi har djupledshot på Robin och Linus. Och sen kommer Kevin i andra våg och så blir det till uppslag och mål. Och det andra målet då har ju Tornet inkast långt ner på vår planhalva som vi vinner och så spelar vi oss ur och på Robin felvänd noggrant tillbaka vägspel och sen är det Kevin Schov. Så att bra försvarsarbete kan generera offensiva mål också och det har vi tryckt på. Det är nyckeln till allting att vi gör de sakerna rätt. Sen får Fille sätta lite en hörna vilket är roligt också. Så att kort sammanfattning är det vi tryckt på. Och ännu en nolla också. Det känns väldigt skönt. Ja, nej, men det är ju också en effekt av ett bra försvarsarbete. Och där kan det en stor del, som sagt tidigare också, ihop med hela laget. Att vi gör de sakerna rätt och inte bara tumma på dem och bara tänka på att det är bara mål framåt som gäller. Vi vill ha många mål framåt, men håller man nollan så har man minst en poäng och goda förutsättningar att vinna matchen också. Så att bara nöta, bara göra saker och ting bättre och bättre hela tiden, men inte tumma på sakerna, då når man framgång också. Något ni har pratat om som du är missnöjd med, så det både lite, finns alltid bra och dåliga saker, men något specifikt sådär som ni kan ta med? Nej, inget som vi har sett mönster i. Om man tittar på matchen mot Torn så hade vi lite diskussioner kring någon frispark där de blev nära bollspelare, Kaddo gör en fin räddning och vi har tittat på det och diskuterat på vissa saker. Någon igångsättning där vi tyckte att vi kunde ta en kortare, även vi vill ha variation och så vidare också, men även där måste jag säga något negativt, att just Kaddus, hur han läser av igångsättningarna nu och vi blir väldigt svåra att stänga ner, är ju en framgångs, eller det är en bra utveckling, men det är väl de punkterna då, framförallt den här frisparken vi tittat på, som vi vill undvika och hamna i de situationerna flera gånger. Jonathan Asp blev skadad, så inte så roligt ut, men hur är läget med han nu efter? Ja, Jonathan Asp fick ju en rätt så rejäl smäll på foten och solnade upp rejält och vi kollade ju, eller han åkte upp och rönkade redan på kvällen och ingen fraktur men en kraftig stukning, utan ett leven pratar vi lite grann också, men mer av en kraftig stukning, så att denna veckan är det bara egentligen övningar med Thomas och cykel och så vidare. Så det innebär att han inte är aktuell för spel på söndag. Och sen så hoppas vi att han går igång då med lite löpning på måndag. Och sen får vi se hur snabbt vi kan marschera fram och få han i full fotbollsträning igen. Men det blir ingen match på söndag. Sen får vi ta lördagens match som kommer därefter nästa vecka då. Ni har ju precis två stycken bortamatcher i rad nu. Och Skövde borta på söndag. Toppmatch, vad har ni pratat om? Nej, men som du sa, det är ett av de lagen som, vi är ju fyra lag där bakom Ljungskile som slåss om de här återvärda andra platsen, och Skövde är ett av dem och hade ju en fantastisk vår. Vi mötte dem här hemma, spelade 0-0 och det är ett bra lag, ett välorganiserat lag även dem. Tycker jag inte de har spelat mycket sämre nu, utan de har haft lite stolpe ut, de kan ha lite stolpe in under våren, så har de lite stolpe ut under hösten och en hel del uddamålsförluster. Så att det kommer att krävas ännu en bra prestation av oss, och vi kommer att möta ett lag som säger sin chans då att plocka in några pengar på oss, och det vill vi helst inte göra, utan vi ska jobba med vårt och vara beredda på Skövdes lite offensiva inläggsspel. De har gjort en hel del mål och det där, och samtidigt så ska vi vara, se till att få tillåta anfallsspel så vi kan hota dem utifrån vissa ytor som vi då tror oss kunna få. Stort lycka till, och det verkar som att ni kommer få en del fans upp till Skövde också, vilket är kul. Nej, det är så är det fantastiskt. Jag trodde faktiskt inte det är söndag klockan 17 och en liten längre resa, men det är grymt, det är ett grymt intresse och det är bara roligt när de är med oss och stöttar och det lyfter oss alla. Så tillsammans så är vi starka och tillsammans ska vi fixa det.